Tjena! Anders chokladprovning fast nu är det lakrits. Det är december 20 är det faktiskt idag. Ska vi ta lite annat än choklad? Vi tar väl lakrits. Lakritsfabrikens lakritskalender för detta december. Nummer 20 är det idag. Men släpp då. Sorry. Lakritsfabriken. Mint lakrits toffé. Mint och lakrits toffé. Okej. Okay. En ny smak. En massa kolor var det. Tillbaka. Jag fick den där. Så. Nu ska vi bilda den här. En tom till gruva där. Så gör vi. Öppnar den så. Mint och lakrits. Ja, sådana lakritsmintstänger så. Det var väl populärt när man var ung. Sen, jag är inte så förtjust i mint. Så att det här. Ja. Som det är. Vi tar och luktar på den här. Ja, det luktar golvrengöringsmedel. Pepparmint luktar det. Luktar lakrits då. Nej. Det här då. Liksom en lakrits toffee. Med mintomslag verkar det som. Inte riktigt gräna polkagris. Utan lite mer torrt. Nästan som ett golvrengöringsmedel. Det låter kanske inte så bra. Och som sagt var. Ja, vi tar och smakar på den helt enkelt. Väldigt torr doft. Det är nästan lite eukalyptus i smaken också. Det är som en Vicks dubbelverkande. Den mynten. När lakritssmaken ska komma då. Kanske var extra mycket mint i den karamellen, men det är liksom mint och halstablettsmak. Nu kommer lite mer kola smak, alltså toffel kola. Mycket lättare för choklad att smälta. Det smälter i munnen. Där. Godis smälter ju inte på det här sättet. Man får lite mer. Arbeta med tungan och gommen och tänderna. Och. Nu är det mer kolasmak. Nu är nog minten borta. Men ligger kvar som en hinna på hela gommen ända ner i halsen. Den här halstablettkänslan. Det är faktiskt, det var faktiskt mer eukalyptus än mint. Eller pepparmint är väl, har väl en ganska kraftig smak. Men. Fortfarande ingen lakrits. Men däremot kola. Det är inte så. Nej. Nej, det här ger ingen bra vibe för mig. Faktiskt inte alls. Så det här är en etta av fem. Och så kan det gå. När det är för mycket mint. Du kanske älskar det. Så då kan du kolla lakritsfabrikens mintlakrits toffee. Hej!